Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways og i samstarve vi Førja ungdomsra og Froskaparseder Førja. Og velkommen til ungdomssendingsna og beinleis. Sendingen som vittjer hva ung og lesande takas vi. Bei seriøs og oseriøs. Vi pratar kvarja viko vi lesande som har akkurat hatt skilja seg fra fjøltene. Ungmannafellene tjekast og kommande vikskifte vil romrødt. Velkommen! Profilen som kommer av videoåpne det svimjæren Astrid Foldarskær. Og hon kommer ta oss syndrom til som hon har gjort nu i Jøgnare. Vi har ikke tjekket det, men vi får Amnesty International, et ombud for Amnesty, jeg kommer inn og ta oss og forklare syndrom om Amnesty. Og i 17 tøymannen kommer Roe B. Poulsen fra Førja ungdomsra å greie sin til fra hvert Førja ungdomsra og gjer. Og eisen for det her var et vokspott, her vi da ta oss av nære nærmengar som har brukt protøket. Men når vi da allvar for gang, så får jeg vite at hva jeg lefra. Og jeg må ærlig når meg et ord ikke uttalt ordentlig, så jeg alltid skal slippe deg da. Skal deg da til Bastille, vi lander om Pompeii. And the walls kept tumbling down in the city that we love. Great clouds roll over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like you've been here before? Oh, how I'm beginning to be an optimist about this. How I'm beginning to be an optimist about this. If you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? Maren, varst du nog så att lära dig? Ja, det var Bastille vid Pompeii.
Ja, vi tar nu finner Astrid Folderskär in i rasarrummet här nere i Vaxbanen. Och ja, Astrid, du kan bara släppa att introducera dig själva. Ja. Jeg heter Astrid Folderskär, jeg er 18 år, og jeg bygger i Rydvik. Jeg er som så ikke i skolen nå. Og jeg er svimjere, og jeg svimmer ved svimmelfellen Eier i Klaksvik. Ja, välkommen. Takk for det. Ja, du kan bara vi förklara att du svimmer. Ja. Hur svimmer du? Alltså hur ofta vänder du vikna och Jeg venner kventa utan sunnedag, og det er så pluss morgvendinger som det var inne i midtelen, og styrkevendinger, så det er sinter. Men altså, det er sådan, hvis man skal nå toppen, så må man vende her stående. Så det blir morgonvändningar, hur stöljer det? Altså, 6:30, men jeg må opp klokken 5, til det er Klaksvik, da teker jeg dette køyre, så. Och vi grejer om vi skulle upp kanske mot skolan klockan 8. Ja, jag strävar för att uppställa att skola vi en hel och så svimmer jag. Ja. Altså, nå, jeg er så vanvitt at nå tror jeg så. Nei, ikke noe selv. Bare kom opp, så køyre. Nej. Nå. Du bör vägt allt. Allt det. Ja. Och det vägt allt det. Ja. Och tar du så har vant morgonvändning att just så 18 där, hvis du när vänder så 18. Ja, så vender jeg etter 4 timer. Altså, 18 morgenvendinger, så man kanskje ikke med år, så legger man skal sove i 2 timer, og så blir man bare til neste vending. Och så är det den senaste vändningen. Ja, hvis nu vi ikke har styrst og en eller akkurat. Okej. Är det någon där station kommer att så det vänjer sent på kvällen eller? Nej, hon är för det mesta åren, visst det. Och är det alltid i svimmen eller har det ett särskilt höll till gestation? Vi tränar oss nu full power som är ju en öron höle och har en annan vänjare till det så. Okej. Och hur snägga vänjer har det? Vi tar en som svimmervänjare och en styrkevänjare. Och snägga är det som svimmer? Att du tunn aldrig alltså. Alltså min aldrig. Oj, Klaksvik också. Ja. Är faktiskt en som är 4-5-are. Okej. Så men den är som är här om laj. Alltså då som är som 2 år. Så är det en som är 5-5-are och så en dronk som är 6-5-are, så är allt yngre. Okej. Det är faktiskt inte som är nej. Som är nekvälchen. Nej. 16 som vänjer. Nej, är det en av 4-5-are gentan som svimmar i röverfärgen. Ja. Mhm. Men det visste jag faktiskt inte. Jag hade att swimming var mer omtökt. Och allt inte så bara det. Nej. Men hur är det omstående vänjer här i Klaksvik? Jag har varit i Tofton för och det är en 16 kilo och hvis man ska vid landslinjen så kan man inte vänja 16 kilo. Så måste flyta till Klaksvikar vänja 15 kilo. Och det är näck bättre. Så. Ja. Hej du helt vill haft en halvtrus med till. Sjåande. Men han kommer nog till Surja. Helt det? Ja, det ser jag dig. Först så till Surja att jag vet inte. Planen är nu att jag flyttar till Danmark. Okej. Jag vänjer i Danmark, så det blir spännande. När alltså det? Sommar. Sommarlov, alltså långt heter sommar. Ja. Och är det så i sommar eller 18 sommarferien? 18 sommarferien. Kvar är det så? Kvar. Ja, kvar i Danmark. Och i Köpenhamn. Köpenhamn, och vad är det för fel? Vart är som Magnus Jackson vänner vi. Ja. Här får jag sen vänja. Här är det skåvänjer till. Ja. Där är här vant vi är en vecka och 4. Och vi är välkommen så. Det är spännande. Men nu hugger jag nu tar jag nu då i själva själva svimma men tar jag så är svimma också så svimma ena långt eller 2 så är jag färdig att det. Jag vill inte. Hur spelar det till att man orkar att svimma kvant det flyr från dagen? Det är bara träning som ska till så. Kvar. Det som man ska simpelthen bara vänja sig vid. Ja. Och är det nägant att man ordentligt hever hot till att bara ge upp och lägga sig att lägga sig flätan till man inte får några luft. Ja, ta vänja här är vänningar ta en bara stäcka med så huxar man bara att man ska klara det och man blir bättre hvis man blir vid att känna härst och så. Så. Och vad är twin ungdomsgrejen? Det är fyrvalt och crawl. Och hur längt blir man svimma då? Är en sprintare så är som jag 300 meter. Okej, men är styrst till där länge tajnan i behöver eller? Nej, det ser mycket längt. Hur du kan förklara syndrom hur det ginges to nog kappas när vi är. Ja. Och det senaste år nästan. Det har vi inte
Ankte inte illa, ankte inte okej, ankte inte ordentligt väl. Alltså det är upp och ner till swimming, men alltså det är det så. Hur var det till FM? Jag var nöjd, men man kan alltid göra det bättre och tog var då inte ordentligt. Det är en bättre fjör, isnä. Men nära god ta. Okej, jag look with Så tack för det. Men nu tar det var FM så lägger mest till det att här var otroligt en kamera och här var alltså att höllen var ju täcka ja, man kan säga täcka upp till det. Är det inte fatt att det var just sån på stor. Jo, det är det 100%. Men vi är mer upphissade till kappingarna här och så det är näck bättre. Det har alltid varit så att det är så god alltså version näck just på stor. Till FM och så en större kappingar. Ta är det så näck just på stor så. Jag kan också samma vidare. Hur länge du svara med? Så jag när 5 år gång började ordentligt träna av Toften. Och hur du så ginger folkskola kvar av Toften i Snedla? Nej, i Runavik. Runavik. Och hur du ginger tutchen då? Ja. Ja, och så var så livet här i fjör. Ja. Och hur du så träna Luka Harstad som du just nu. Ja, det här. Luka Nick. Och du så var uppe och morgonen Iron skola till och ja. Och så om att han skola till och är det att du har valt att inte göra det var för själv eller? Ja, jag rönte att finna arbete men det passar bara inte till mina simmingar till er. Så jag valde hellre att simma än att täcka arbetstiderna framöver. Du är gitt du fast näkvan stol från familjesort att du ska vänja som näkvat skop så tulja och Det får 100%. och fast är det kommer du själv upp eller ska du ta oss till chansen kom morgon? Nej, jag får själv upp. Hej, jag livan chans är klar. Jag prövar morgon vänja ena för alltid det var inte skeg. Inte skeg. Nej, det var annars skulle det var nästan upp klockan låst då. Men har du några filmer eller? Innan för swimming alltså? Ja, jag gick öll utdragfolk här firmen och jag hade en god firmen som är Michael Phelps. Ja, han är resten köttnan. Ja, det är han. Hur Paul? Jo, Sean de Paul, men Michael Phelps är sin trakre, men Paul är också otroligt donanlig. Och swimming, det är ju inte lika ofta vust i shorten som till döms fotbollter och handbollter. Så till döms tar det eller är det så är det så en som sitter tröttla på den här skärmen? Det är 100%. Det är sjukt. Så har vi ett icen till att jag tog ju ice film like för. När var det du gavs ut till? I 2019. Och det var orsaka av swimming? Ja, det var det. Jag fick mera, alltså det är mer kappingar utomlands och sånt. Och så jag valde helt swimming en film like. Ja. Har du gjort något annat? Fotboll och handboll. Det var yngre. Hur gamla du var då? Fotboll i gast över 8 år och handboll det samma. Tutto här. Okej, så det fängade i körliga. Nej. Det var mer där individualistiska sporter som här man är ensam. Men hur ser det eisen till att man svimmar så är det svimmar man ju eisen i li och stafett och så där du vet det? Ja. Och det är så vi äger? Ja. Och hur ser det du vill utomland kappas eisen? När kan prata? Ja, jag ofta vill NM och DM och köke och det är olika kappningar utomlands. Så. Men onkel sommar ju är chelt att swimming is för att lägga. Ja, det är nog spel. Ja, det är det. Det är real läxt men tycker det är ja, det är så dejligt att släppa svåm ju en så kallt hela till det här är så real jag har att lära sen. Ja, akkurat. Men är det kommer utan att kappa så nu skulle svimma en håll trusch med drilla. Jo, det man är inte van att veta som hinner som är alltid meter. Så. Det har en 4 månader här bara. Ja, akkurat. Men vad är det så framtid att landa i det? Ja, i färd till Danmark nu så får jag så jag ska gånger här. Men annars så är min mål gärna släppa till OL. Till OL? Ja. Det är det stora land men det är hårt arbete så. Det är det 100%. Satsar du bara på swimming eller att du där är att få dig upp i vink och sort? Nej, jag ätlar mig också få en utbyggning, men när det här så är det här. Men jag lyckas finna det. Du ätlar inte gänga skolan ner med du bor där? Jo, det ätlar mig. Inte nu i sommar. Så nok om 2 år. Om 2 år? Ska du så börja svimma i 2 år? Nok gröna ösna finna med arbete som passar till simningarna. Men hvis det inte gånger så, må det bara här vi. Ja, här är du inte familje och det är samma grundanlägg som i förrän så du ska faktiskt klara dig själv, eller? Jag bygger min tjejtje. Och så, jag har ju snackat med miljö i Danmark, hvis det är så. Tack det härifrån. Och känner du väl Magnus som svimmar här resten? Ja, jag känner ordentligt.
så är det ju nästan gått här också. Och jag vet att föräldern John flyttade ju ner vid. Men han gör nämligen Ice film där. Ja. Det är fin där men det var tusen mycket film. Ombart. Men det krävs alltid att det alltid en film. Men det är det som är liv ja. Nej det är ju liv själv det. Det är extra bra. Men alltså jag hade vi för att tacka där för att du kom här på. Ja, tack och inte där gå etna. Tack för det. Och hoppas att jag får gänga det väl nere. Tack för det. Och vi färdas så vidare nu till ett lä. Och där vill lägga till John Mayer vi samma vid Taylor Swift Half of My Heart. Veist du av at din lærere kan bøylegge bøyligere skolebøker til tøyn og tøyne vinner? For ikke alt av fotlandprøys så du kan spære flere 100 kroner. Les meira og o.fo. O til fremme for leseromkvarvet i førgen.
Mest färtelfonen i västkomna. Trygt deckar elskegare färtelfonen. Trygt boxar om te. Psst. Men still åkorste, så først du avslåtter kring allt landet. Yes, nu har vi Katrin Næstebø, ombord fra Amnesty inn i studio. Velkommen. Tack för det. Vil du bare be å presentere deg selv? Ja, tack. Jag heter Katrin Næstebø och jag arbetar i Amnesty International Feriadelt. I skrivare och det mest att min uppgave är att främja det i värsta som nämnden tja Amnesty International Feriadelt sätter kost. Vad kan du säga om Amnesty International? Alltså, vad är det för en fällskap? Vad gör det? Amnesty International är en alltjåa mannarättenda fällskap. Och det mest att ändamålet för fällskapen är att bäsa de mannarättenda brotten som för fram ute i hemmen. Fällskapen var stående 1931, så han är långt och mer än 30 år gammal. Och han var stående över vi tog ändamål i att arbeta för, alltså sälja för talefrälse, alltså för rätten någon tja, alltså att finningar samman rötten i som London i hemmen, att det var rätten till att kritisera större utan att bli sett i fångsel och så vidare. Så det är något som utgångsstöd här där börjar jag. Men så gärna hur man arbetar vidare och är kommen, alltså är färdig att arbeta vid ödlontimon 30 mannarätten som är stäffast i en hems evaluering och mannarätten en sån evaluering som blev samtyckt under 1984 till SD. Det är något som grundar till Amnesty nu och man arbetar vid ödlontimon 30 rätten så inte bara till allfrälse men nästan rätten till upplysning, rätten till skolagång, rätten till det grundläggande virligt liv. Är det lower som någon av vet inte eller är det bara rätten som man röner att göra följa? Det är alltså utgångsstöd var en evaluering från 1984 och det är inte en bindande lov men det är grundläge. Och så antar hur man i ST samman till tjoen arbete vid sottmalen imskon sottmalen som skulle liksom stäffästa till rätten som var i evalueringen. Och det är flera sottmalar gjorder till dömes två huvudsottmalar som sniggar sig om till borgerliga och till politiska rättigheterna till en sottmala och så är det en annan sottmal som snurrar sig om till boskapliga sociala och mentala rättigheterna. Och sen är det sottmalar till dömes sottmalen om att man inte må pojna och andra sottmalar om rättigheterna till dem som alltså vi säljer en avbjörngon och så vidare. Kvinnor har inte sottmal i eisen sottmalet. Och ta i London och skriva under på en sottmala tjäste. Så bindade det sig till att lovenar i London skulle leva upp till sottmalarna. Och ta blivit av lov. Det vill säga att man röjnar att få sån långt i hemmen att skriva under på där SD-sottmalar som är det. Det tar man så skriva under på en SD-sottmal så binder man sig till att göra så i sådana lovenar i London fylltja sottmalarna. Så på att han blöda till så en låa så Amnesty gick runt i en sån hemmara och bänkar och hörde jag till dumspolitikern om att få skriva under så sottmalarna och så där så runskrar om att få just lånar no goer som man fyllde dem. Och tar man så hur lånar man så att det bänkar och nu ska vi fylla lån och så är det. Så det snurrar sig simpelt eller en om lån och att främja några lån i London. Hur är det stövan så där? Alltså är det nökt eller är det någon som man ska underbösa sottmalarna och lägga såna lån efter till? Nej, det är det inte. Det är inte någon som har skrivit under på alla sottmalarna. Till dömes han sottmalen som flest lånta har skrivit under på till badnarätten av sottmalen. Till sottmalen om rätten till bötnon. Och här är det faktiskt så läsnar att det är bara 2 lånt i hemmen som inte har skrivit under på den sottmalen. Alltså det är 2 lånt som inte har skrivit under på att bötnon har några grundläggande rätten till och så vidare. Men för det här är det inte att bötnon i hemmen har gott liv. Det är en bötnon som inte har till grundläggande rättigheterna som bara rätt till skolagång eller rätt till medla vatten och så vidare. Så det är inte nog bara skriva under en sottmala. Och det är en land som har säkert finna lower för alla böt men helt inte fyllja dem. Enten det är inte i AHO fyllja dem eller det är inte har pengar till att fyllja dem. Så det är inte någon land som skriver sottmalarna och ta det så skriva under på en sottmala är det helt inte någon land som lever efter det. Ja? Så det är en ekvagera kan man säga. Nu är du färgdelten. Hur ser stående färgen? Alltså, är det nökt här hemma? Stående färgen är låtfast jag gå, men hon är inte nog gå. Alltså, vi tar som mål, alltså, huvudändamålet till Amnesty i färgen är först att upplysa om dessa rätten, alltså att det är nog rätten, det är bötterna, nog rätten, det och så vidare. Att det är en grundläggande upplysning om mannarätten och även om mannarätten stövna ute i hemmet. Och det tredje målet till det är så att avska mannarätten stövna här hemma i färgen.
Och det gör vi till dem så jag vill så att vi lever inte upp till allt det som vi skulle till dem så på att när det satt mellan någon. Vi lever inte upp till allt i samband med kvinnorätten satt mellan och vi lever inte upp till alltså imiska ära satt mellan. Så nej, det är inte något gott i färgen, men det är rymligt gott i färgen och det ska man alltid minnas till att säga samtidigt som man ska inte säga att det ska bli bättre. Så rätten till vara bråten i färgen. Alltså kvar är rätten till dem kunde vara bråten i färgen. Vi förra delt tar vi to som försk virskifte så är det här med en annan alltså ett av husmannen det senaste i årene till hur vi heter vi att hjälpa kvinnor som är utför härskapet. Alltså stäcka härskap mot kvinnor och det är etnas rättliga väl vi där finns eller vi där vi till att säga eller vi till att lägga tröst av fyra få landsens myndlägare att samtidigt en helt rätt land som ska bäsa härskap i närsamband med Perlon så det är liksom ett styr rätta vägen så där hoppas vi att söka därför minka om härskap mot kvinnorna men ett annat ting är dömes Logan runt om nejtöker hon är ju inte sträng alltså ta vill säga att det är imsk slö av nejtöken som inte alla till att definiera som nejtöker och det kan bli bättre lömmes. Och så har vi att det känner barnrättande till lömmes ger det inte någon för att upplysa barnen om det här rätten till förrän och det är väldigt grundläggande att man känner sin rättande sälja barn. Det är bara grundläggande i förhåll till att man själv kan trycka sig att sitt egna liv blir något men ägst när man passar på ånder, man går vid ånder, man virar ånder och inte happar och så vidare. Och det är inte något gott. Vi gör inte någon i förrän vi att barn känner sin rättande. Det ständer för lite om det i folkskolalån och så vidare. Så det är ett annat ting som vi kommer bli bättre till. Och så har vi till döms till att vi värhalsfångsla fänkar och rymliga länga tog halda vid till i ödlförn sambarslåene i förrjun löft att värhalsfångsla en fänka i oändliga länga tog. Det är inte ett eftermarsk för hos landet en fänka kan vara värhalsfångsla. Och det här mestjer att han fångslar Arn han är dömt där. Och äsne korri avbyrging eller isolera som fänka Arn han är dömt där. Det är problematiskt att vi tar några grundläggande rätten om vi ska inte dömas alltså Arn är dömda. Så det är något virskifte som vi arbetar vid att bröta. För jag tillstök gör det så för att bröta detta eller bättre om det? Vi är en lojdeldelt. Vi är två fält som arbetar så det är ganska gott snack vi kan göra men till imest vi arbetar nog snack vid upplysning. Vi skipar för undervisning om andra rätten då så vi inte att det är alltså till resten för nämningar och för lärare och det är för att dröna att lägga som få ta upplysningen igång och så heter vi da myndlägare, skriv till myndlägarna om att be där att sätta eller färre gång till en lowerbröding till dömes. Och så är det så är det här ST-softmannen som börjar vi att oss om där skulle eftermätas 4 kvart år. Så tar röna vi där följer vi och vita om landet nu över lyckas som skriva nåväl kvart alltså kvar fram i förrän man ska eftermiddag 4 kvart ska man se hur så gångt där vi har livat upp till sottmalarna och tar röna vi så över vi och lyckas som jag vet att han kritiska rötten som säger att det här så har ständigt att det är inte något. Det gör vi till dömes nu i samband med kvinnorätten där sottmalarna blir eftermätter. Det blir sent att sten och 30 maj och i samband med det skriver vi så några söjer om att vi till att det var hes vidskiften som stadigt kunde bli bättre i förrän och ta handla så om härskap mot kvinnor akkurat det. Och G-festivalen tar blir det långt till här såna baser. Vad är det att göra? Det är till dömes ta av ofta också allt kör även upp. Vi tar också om Roma-böten i Europa och om la Roma-böten och Skåne-böten skulle ha samma rättlig uppbyggning som andra böten och vi tar också om folk som bygger vid slum i Kenya och TG och så senast var de en allt kör vattna sottmala så tar av alltid också allt kör även och så rönar vi att få föringar eller upplysa om det ute i hemmen och 4 konkreta och få folk skriva under på brev som vi så sända och röna lägga trösta tar vi kommande myndlägarna i Imiskon London. Och färdigt att stå runt tygen? Jag hade det, så är helt ampelöt. Det är nekvärt sauna eller dem SAG och eisne omkrona hinnom sommartiltøkene som är det. Och det är nog lätt att komma och prata med folk och man får lyckas som omkrona gå samröve, omkrona största samröve, men du vet jag hade fått lägga mest att här är ett landa och få en bådskap vid det halvtid och vid att lockna nästan jag att jag är så. Är det några i samfunnet som är brukt beinleis av att tid och just vars vita? Till sånt jag kan du spyrst. Hvis du spyrst mig så halt jag att för att vi var vi till att sätta till att dagskra att få det vi ser helt att landa om härskap
i Jöknon. Vi kjipa för en tilltag den 25. november 2012 og ta skipa ut eisen fyrir til første underskriftsinsamlingen om førskvirskifter. Ta vid ångade gjørs for. Ta først for vi fikk føringar skru undre på at vi skulle gjøre nega fyrir stekka herskapet mot kvinnorna. Og ta var så flere enn 600 nega føringar som skru under, og ta alvara vi til vinnermalerei. Og vi sa ut her at vi satte at vi ville suttje utørselig urslit av den 8. mars, i 2011, og den 8. mars 2011 da ble det lagt fram en heldaretlanda. Så vi talte til at det var altså et urslit av trusten som vi lette og tog underskriftsinsamlingene så vi ikke bare fire. Så hvis du spørs med, så alltid at det var et utørselig urslit og på noe som vi byrja. Få din egen kritikk og sort. Det ikke som heter dikken? Jeg har ikke øyne som heter dikken. Man skal eisen til at det er en større sammenheng. Hvis man hikker etter førre delt, sammenbor vi delter til Amnesty, så er vi i midten til London som har flest limer. Vi er omlai mittelen 3-4% av føringen som er limer i Amnesty. Og det er faktisk rettelig flott, til at det er fallene som har sånne limer. Men vi får eis kritikk. Da vi var ute og tås av og byrjan for noen år siden var på oss av retten til samkjenten og tvekjenten og transpersoner, altså LGBT-retten det. Da var det som helt til at så fikk vi litt kritikk, men samtidig så vet vi også selv, hvis vi ikke velger hese retten og tås som heter dem, så er det lykket mye vi også kunne følge. Så vi var liksom stolte av å kunne gjenge åtta her. Og da vi nå tås om retten til flyttefeltet og tås om avbyrdene til førjen til det kommer til flyttefolk og så setter spørsmål til vi til. Ja, men så er det eisende som folk som kritiserer oss for det, men da vi spør oss selv, skulle vi først på oss hette, så er vi pura samtidig oss selv om det selv skulle vi til. Hvis vi ikke tar, hvor skulle vi så være førjene? Så samtidig som det helst er røtter som vil kritisere oss for sånne ting, så er det eisende røtter som er glad for at vi tar at jeg gjør noe. Vi tar evnene som er tro på at området. Hva gjør limene så som er limer i fellesskapen? Altså hjelper det dikken og arbeider selv på i et eller annet? Ja, som hjelper dere. Man kan si at hvis man ikke etter så vil jeg si ferdigdelt, så har vi rymlig noen limer. Mittelen haksta tali av limon som vi har haft, men kanskje ikke sånn som er virkjen. Så vi er veldig yngsta da var enn flere som kom til oss og sa at vi er veldig vel å være virkjen og gjøre noe. Men vi har absolutt folk som er virkjen, og til ordentlig deilig, skal takke nekva for hjelpene og takke teimon. Til dømes bare nå, så i morgen i mentene natt, så er det noen ung som kommer og atlas her gjøre akkurat for Amnesty, vi får ut av gøtene at prate og så videre, så det er noen virkjen ung og skal bjøre et eller annet ungen som har ho endelig at komme. Vi møtes i morgen og når vi nødt til og gjøre noen kreative ting og så får jeg ut av gøtene sett noen kvalitet og et eller velkommen. Så vi tar absolutt noen virkjen kreativ og inspirerende ung og til ordentlig deilig. Hva spør det til at du får en opp igjen av fellesskapen? Hva er det som har gjort du helt til så avhørst arbeid med manneretten? Jeg har alltid at alltså det är sikkert flere ting eller så. Jeg har lenge haft av 4 arbeid som image som alt var fellesskap i Gera, bei Reikrosser og det er et mellomfattelig samvirke og forskjellige fellesskaper som i ångsvekkene kommer å kjenne at jeg bor nere. Og så tar jeg vel livet min utbygging så har jeg størst ønske om å slippe arbeid for omkring sånne fellesskap. Og början arbeid i Kjolbo, jeg synder, men så var det knappt så heppe at Amnesty Førjen søkte et følge, så ta søkte jeg også at dette måtte være drømmastarve, og så var jeg veldig glad for at det så fikk ta mulighet. Men jeg har alltid haft han av og han kjøkken noen år. Jeg vet ikke kanskje jeg har oppbygget med Handelshøgskolen i Danmark og i Aarhus, og til øyelig at det var et vinnerligt, øyelig rasjonelt, og jeg var sånn trøtt av tog just øyelig rasjonelle måten å huske på, og det er som fikk jeg synder av sånne moralske skrupler i noen ting, og også nei, det er eller understøy man nesten kan bruke til kompetansen som man lærer en handelshøgskole, og det kan man alltid utenføre en eisen igjen alt kjøy fellesskap. Men er det ikke eisen at jeg har bjørn starv, altså de slipper eisen av alt kjøy funder og sånt, et omfører? Ja. Jo, det kan godt være nok så avgjørende. Selv alltid at man kommer fra en luftlærdelt som førjadelt, tog jeg at fellesskapen arbeider så øyne jeg i muskene evnen, og i sånn jeg London i heimen, og til å gjøre litt å sette seg noe i alt det. Så da man kommer så kan det virke øyne jeg
Och det är inte alltid möjligt att fyrräcka sig lika väl till att det kanske är 15 imiska ämne du ska vara när kan kunna lägga till. Så på tammaten är det avgörande, men det är öliga lärarrykt och jag var öliga ivraska av att det fälsen som är på Amnesty är så vinnarlig. Det kommer städer pura fördomsfrukt och inbjörande, alltså öliga tandväntan är öliga stärsk. Så det är öliga lätt att följa sig väl. Hur arbetar vi fällskapen är sen igen för Jon? Heter vi i Ören London och varspel jag också här och bara i samband med är fällskaper. Ja. Så jag vill läsa ta för faktiskt lika Anna och vara här i några månader. Ta arbete för en ghanesisk fällskap, en hjälparfällskap i Ghana som är Dikrotek och det var väldigt spännande helt det. Och har så en helt samband vid dig och det kosta gånger hjälpte mina synter och vi var trutcharta sista månaden vinkorna. Så ta fällskap med vi nu så jag syns inte vi rear cross share för och sånt ting så. Men Amnesty så här som jag brukt nästa tid. Men är det inte lokala synter alltså all extra sätta sig så väl nu att man ordentligt vet akkurat hur så riktigt här då inställandet. Är det jobbigt helt att uppleva eller jo det är det faktiskt på en måte alltså till man lyckas som vi konfronterar så störst vitta alla tog men man vet sig nu det men jag alltid man kvanta så lyckas som blomman man blir faktiskt utsatt för att lyckas som alltså rum omkring nutjon eller omkring då allt jag skulle rena välja rätten ja och inte för in i att det vi kanske fördomar man kunde haft eller meningar som han är i åren allt rena att vara öppen och hitta efter vad är det för rätten som akkurat detta människa är akkurat nu det är extremt lärorikt alltid alltså till att öll har en bakgrund och en grund för att göra sig gera och öll har en grundläggande rätten som alla tunna ska huxa tankan så lär man faktiskt nog snäck kvalitet om andra eller så det ganska centralt men aldrig öll lärorikt alltid. Ja, det gör otroliga avhåverst i kursfall. Kunde jag komma på i fällskapen om det vill jag det? Ja, öll är hjärtligt välkommen upp i fällskapen, både som limer men även som kjolbojen. Pura oförplikta, kunde vänta sig här till okkon och om det är ger okkurst. Bara samma vi en ungdom men även själv om det av och alltså det kan vara onkel som då väldigt helton som säger hej jag kunde också mig alltid kon så det finns en flottare okkurst eller just onkel mynte för teknik jag kan mynte för teknik eller det kan vara sån jag talk vi rockskap eller det fällt som då okkurst jag kan gå med det och hjälpa på några matarna men även det vi att det onkel för samman selv om sommar är jävligt tilltök till välkommen till så vi räknar att klara att tagas vi som kubjar sig fram så att läta vikman det hjälpa kunna men det är inte alltid lika lätt att få allt att gå upp eller så men jo super jag har alltid för att ha vara sista spurning och inte kan gå ett vi att arbeta nu. Tusen tack för det. Tack för att du kom. Vi ska nu höra ett lä och det är ett lä som tekniker jag nog allt och han kallar det en gåvan Amnesty-sang om hur man ska friare torg i Kina och det är Terry Rasmussen vi skokar i Peking. Sjåande låt och solen skiner klar en fåglar röd och sänger snöd om våner och om var och leande ljå ett tusenfalda bros en himmelska friur om torg och tun och täskande frälsestås men muran i skuggar av svör och spyrande livande trö och en ligger glädjen kall under gör har en hårde frals och svärmar med kron och blå ett bönande kräv om ro med anda frukt en tiande röjm till att vinna egnan rätt att huxa nutt som ett rekande skutsch och i ferast här kan vi inte om frälse och mannarat att nöjda vid och kyl men alla jamuran i skuggar av svör och spyrande livande trö och en ligger glädjen kall
och svärmar mellan kronor men fan säger blåa och strejmar rätt och vart och tabrajer sig och tar på tron vånen är kvaldersteina stilla som är natt kan det så att skrudge tonar bort och jag kunde kvarva till systoljo från lusens frälsesord bäst kövande tögn och tusenfalda par en himmelsk frier om torg och tun och blåande öppen sar Hade av läge skuggar i Peking, Terje Rasmussen. Vi får nu till ett annat läge och vid avslutat den 4 timman. Så här kommer några tøyende och lösningar och vi var så efter sätta timmar här vid mitt landa för att ha en samråd vid Tryggt. Och vi tar ett voxpopfest. Yes. Och till läge som vi får höra nu, eller att du ser något mer? Nej, jag ska se något. Till läge vi höra nu, tar vi Somewhere Only We Know, Jacqueline. Across an empty land I knew the pathway like the back of my hand I felt the earth beneath my feet sat by the river and it made me complete Oh sympathy, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on So tell me when you're gonna let me in I'm getting tired and I need somewhere to begin I came across a fallen tree I felt the branches, are they looking at me? Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of? Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on So tell me when you're gonna let me in I'm getting tired and I need somewhere to begin So if you have a minute, why don't we go Talk about it somewhere only we know This could be the end of everything So why don't we go somewhere only we know
love it like I love it, and you feel what I feel inside, if you want it like I want it, then baby let's get it tonight. If you feel it, say hell yeah. Hell yeah. Say hell yeah. Hell yeah. And say hell yeah. Hell yeah. This is love, this is love, this is love. Can you feel the love? Can you feel the love? Can you feel the love? This is love, this is love, this is love. In the streets, love for the melody, notes on the sheet, the dope crusader, funky terminator. I created me a rocket just so we could rock it later, and the way the beat is knocking got me feeling alright, cause the DJ got me walking on the ceiling. I got a rocket for the globe, bomb the disco, fill it up with love and then I watch it explode. If you love it like I love it, and you feel what I feel inside, if you want it like I want it, then baby let's get it tonight. If you feel it, say hell yeah. Hell yeah. Say hell yeah. Hell yeah. And say hell yeah. Hell yeah. This is love, this is love, this is love. Can you feel the love? Can you feel the love? Can you feel the love? This is love, this is love, this is love. This is love, this is love, this is love. This is love, this is love, this is love. This is love, this is love, this is love. This is love, this is love, this is love. This is love for the bass, and love for the treble, love for the orchestra, violin, cello, love for computer beats, harder than metal, house beats, housing, bouncing in the ghetto. We sip till we smashed up, feeling alright, and we rock the ghetto blaster, rocking all night. I send a rocket to the globe, bomb the disco, I filled it up with love and then I watch it explode. Baby, yeah, alright, can you feel it? Good God, yeah, alright. Can you feel the love? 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 Can you Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve vi Førja ungdomsra og Froskaparseter Førja. Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve vi Førja ungdomsra og Froskaparseter Førja. Ja, velkommen til 17. tuman her i Opinlights Arast 2. Vi hadde lovet at få Rob Paulsen inn for ungdomsram, men han kommer så neste vik og han fikk ikke komme i det. Men vi har et voxpop og vi har en samrådvidsskikt som vi kjenner man løter. Men vi får spille et le. Det har Mika, vi Popular Song og Ariana Grande er så featuring. Psychotic Barney Mika rap.
popular chick. It is what it is, now I'm popular, bitch. Standing on the field with your pretty pom-pom. Now you're working at the movie selling popular corn. I could have been a mess, but I never went wrong, 'cause I'm putting down my stories in a popular song. Said I'm putting down my story in a popular song. My problem, I never was a model, I never was a scholar. You were always popular. You were singing all the songs I don't know. Now you're in the front row, 'cause my song is popular. Popular, I know about popular. It's not about who you are or your fancy car. You only ever who you were. Popular, I know about popular. And all that you have to do is be true to you. That's all you ever need to know. Catch up, 'cause you got an awful long way to go. Catch up, 'cause you got an awful long way to go. Always on the lookout for someone to hate, picking on me like a dinner plate. I hid during classes and in between them. Dunk me in the toilets, now it's you that cleans them. Trying to make me feel bad with the shit you do. It ain't so funny when the joke's on you. Ooh, the joke's on you. And everyone's laughing, got everyone clapping, asking how come you look so cool. 'Cause that's the only thing that I learned at school. What? So that's the only thing that I learned at school. My problem, I never was a model, I never was a scholar. You were always popular. You were singing all the songs I don't know. Now you're in the front row, 'cause my song is popular. Popular, I know about popular. It's not about who you are or your fancy car. You only ever who you were. Popular, I know about popular. And all that you have to do is be true to you. That's all you ever need to know. Catch up, 'cause you got an awful long way to go. Catch up, 'cause you got an awful long way to go. Before the next time that you call him crazy, lazy, a faggot, or that fugazi, Here's the one thing that's so amazing. It ain't a bad thing to be a loser. All you ever need to know, you only ever who you were. All you ever need to know, you only ever who you were. All you ever need to know. popular, I know about popular. It's not about who you are or your fancy car. You only ever who you were. Popular, I know about popular. And all that you have to do is be true to you. That's all you ever need to know. You only ever who you were. All you ever need to know, you only ever who you were. That's all you ever need to know. You only ever who you were. All you ever need to know, you only ever who you were. That's all you ever need to know. Yes, det var popular song tja Mika. Jeg var ute i Hanskån jar, her var en egen floksfeller som som skulle opp til Pråtøyga, og jeg tar så ligger vitt der, og til enslig kjempe bant til. Jeg sitter her ute i Hanskån, og vi trimmer Hanskån en gang, der skulle opp til Pråtøyga nå i en fag som kalles marknadssamskifte, og ja, akkurat du kan bare bli å forklare hva det er marknadssamskifte for en. Ja, det er fag som snur seg om hvordan Lysingerheimen fungerer, med annet om hvordan PR virkar, og sedan alltså fag vi är ut från Sölbskap, och ja, till stotten hvordan du kontaktar fölkene, alltså hvordan Lysing fänger fölkene, och ja, det faktiskt stotten det. Og hvordan fyrreger det kom til en sånn protøyga? Lyckas man gjør nesten ødelen fagon. Man leser sitt pensum vel i jøkkenen. Hvor lengt er pensum? Hesføren er det 320 sier. Og var det tunge lesner, eller var det lett å komme i jøkkenen? Det var ikke så tunge lesner til nekva mynter og nek døm i båtsene som bruker æra løsninger for at man skal skilja teorien bedre, så det var ikke så rævlig til å komme i jøkkenen.
Och ja, så nu att du skulle ju uppvita ditt kvader till komma upp på eller det okänt. Alltså till bäj känt och okänt. Man får också text att vi lämnar en spårning om integrera maskiner. Och ja, till nu in man låter och hur för det för gånger. Faktiskt så vidare vi skällan en gång hur för gånger vi då drömt att för upp på hända maten för. Det är ju lugas som man får upp först kontakten server. Det nekmara teori och man ska röna lösa eller greina en lösning tja och klara fyrtöka. Så det är man vill inte nervös att man ska prata för. Och är det några fyrräddning till det? Man har en timmars fyrräddning till det är faktiskt det man ser är rymligen extra. Och hur länge är det så inne i höllen? Man har 20-25 minuter att ta så är värda brukt en 5 minuter till att värdera karaktär. Och du har akkurat varit uppe och hur följde du själv det Jack? Det var ganska inte exakt inte akkurat det häpnaste även här som är stärskast men det är nice så att lägga få en ironial karaktär så det är okej nökte vi förhåll till kat i track. Och vad är det sån som du kände till alltså att du har haft om det undervisningen eller vad är det väldigt tropult och så då kat hundan ner till det så träckte jag henne. Det kan väl vara vi har haft affär men jag måste vara ärlig innan att i shortly minst när jag säger till att det var inte som när vi synar Marger helt. Och här det så nu hur du kanske fyllt så eller väl vi då som hade det bara fyllt väl vi. Ja, jag alltid fyllt rumliga vi. Och du säger Janne att du inte lyser allt pensum jag om att det fallt du att det var större att du eller så. Nej, jag är alltid större på att det är alltid ölenek att ha mer bosch ner till resten vi sölbskap och så vi har haft ölenek tas mer i till lång kaffe. Det är bara alltså vi är utför att det alltså jobbar ute. Och hålla det där snär timmen av fyrräddning som tid för att få man löte att han för att hjälpa på tar nervan som man nu möjligen över. Det är riktigt fin nervan färra för man finner karaktär för att se det så. What's impossible will they forgot. This world keeps spinning and with each new day I can feel a change in everything. And as the surface breaks reflections fade But in some ways they remain the same. And as my mind begins to spread its wings There's no stopping curiosity. I wanna turn the whole thing upside down. I'll find the things they say just can't be found. I'll share this love I find with everyone. We'll sing and dance to Mother Nature's songs. I don't want this feeling to go away. Say I can't do everything, well I can try. And as I roll along I begin to find things aren't always just what they seem. I wanna turn the whole thing upside down. I'll find the things they say just can't be found. I'll share this love I find with everyone. We'll sing and dance to Mother Nature's song. This world keeps spinning and there's no time to waste. Well, it all keeps spinning, spinning round and round and upside down. Who's to say what's impossible?
I don't want this feeling to go away. Please don't go away. Please don't go away. Please don't go away. Is this how it's supposed to be? Is this how it's supposed to be? Psst. Men still åkorste, så først du avslåtter kring alt landet. Støtt kål av færteltene. Trygt dekker elskeier av færteltene. Trygt hoksar om te. Veist du av at din lærere kan bøylegge bøyligere skolebøker til tøyn og tøyne vinner? For ikke alt av fotlandprøys at du kan spære flere 100 kroner. Les meira og o.fo. O til fremme for leseromkvarvet i førgen. Like a perfect night to dress up like hipsters and make fun of our exes. It feels like a perfect night for breakfast at midnight to fall in love with strangers. Yeah, we're happy, free, confused, and lonely at the same time. It's miserable and magical. About the deadlines, it's time. Uh-oh, I don't know about you, but I'm feeling 22. Everything will be alright if you keep me next to you. You don't know about me, but I'll bet you want to. Everything will be alright if we just keep dancing like we're 22. This place is too crowded, too many cool kids. It seems like one of those nights we ditch the whole scene and end up dreaming instead of sleeping. Yeah, we're happy, free, confused, and lonely in the best way. It's miserable and magical. Oh yeah, tonight's the night when we forget about the heartbreaks. It's time. Uh-oh, I don't know about you, but I'm feeling 22. Everything will be
Yes, det är 22 tja Taylor Swift. Jag hade lycka att vi får minna av resten av sökande frågeprojektet som är 1 juli om en liten månad. Det har forskjellige uppbyggingar på år ute. Alltså jag kan nämna deltene som är ute i förjamålsdelten, namnvisendedelten, söve- och samfunnsdelten, naturvisendedelten och sjukrarøkterfrøydelten. Jag vet inte akkurat hva jeg lærer det har bjået, men det kan man så alt lese hemma sinne. Forresten er så 1. juli. Kan du också där för att sätta på det? Det var så inte nu, för det är ju livren. Jag har rätt allt att vara rätt, men jag vet inte. Jag rockar inte vet för att säga det. Men alltså det är inte att jag utlysta bara för utlucka den typ att det som är omvux att läsa GT att det är möjligt för att läsa det här. Hur så där? Du är ju Lino eller du är Lino. Ja, jag är alltid så först och främst inte att läsa mer än men jo, jag har gjort så att jag är möjligt och hvis jag väljer att vara hemma och i några år så kunde jag väl också med Alicia och dem. Men är rockar vi det för en tur. Jag lampan alltså. För jag hittade Sindre och Abjörn gång och production ut. Det gick det flesta unga hotell. Hur ser annars produkten så där? Vi produkten så här. Ja, men alltså är ju kom igång den det är flera så långt jag har varit många produkter. Men min första är så sent som i morgon så jag skulle följt att det än. Jag sitter bara läsa. Hur mer gå väck nu? Kan slå på. Jag måste för på tysk. Wow. Det är därför det sker. Men jag har haft tycks nu det senaste åren i hela 2 år folk ska inte det. Det var chacka nära för mig. Nej, det är det som då har man där. Det är det lite hållt vid det på en 12-13 som jag har valt att avstå. Okej. Jag vet nog om min plats det och så till så snacka vi tycks det men det är några produkt det är långt finns sommarfär. Det finns sommarfär där. Vi var uppe i runt danskan och morgon och så att det simpelt finns sommarfär långt nu. Ja. Så det var en liten lång sommarfär vi tar. Ja. Det är också så att hvis det inte så stort så har man ofta bara en produkt och resten är bara sönder så tar hoppar man bara ut och är typ 24 så ligger väl slår sönder. Men det är allt ändå så ja. När för två sommar? 5 miljoner. Jag får bara sommar för jag får hickna. Ja, jag får sommar för det är gott men. Det är gott, det är läckert. Jag får ju att ta skalles upp i samtidigt så är bäst. Men kanske då ska bara kolla lära från. Jag hade vi kolla lära från chat och så har vi en samråd vi tryckt att han. Så jag vet inte vill du välja ett lä? Ja, jag har liksom valt det. Det är Imagine Dragons with Working Man. I'm
att det var färdigt läge Working Man till Imagine Dragons. Men to var och tås av omkring tryckt här fyra. Ja, förra veckan var jag uppe och tryckt och pratade med en som heter Vivian Johansen. Och vi bor pratar om ferietrykt och ta en slide kommer här. Hur ska du teckna en ferietrykt i ferieferast? Det som området jag hugger om till man för utaferast, det visst att det skulle borst att man blir sjuker eller tar lakna hjälp eller lakna vitcher eller ett eller annat där man utanlanda. Så det ser området att man hävnar teaching. Så i som London är det rättliga kostnader mycket att ändå en sjukhus eller vara inlagt där och har du inte en ferieteaching som var det fullna för tullegon så är man nødt till att inte ändå hjälp för allt så själv. Tog så jag vet som ser att tutningar mycket att man alltså ringen till och dra för sig hvis man ska utlanda. Om man är törvat då eller kvä man är törvat då. Det ser man först det. Är det så som man får lakna hjälp utomlands eller vill man sända hem i fall sina lakna hjälp? Nej, men det kan vara att man till dömes beklar och får inte foten eller man har ätit yoghurt som man alltså för lite mean eller ett land och ska in i sjukhus så vill man ju känna hem till förjar till vitcher man är så stater i Tyskland eller Spanien så först att lakna här och det tar vi så det inte ändå allfyr att du vitcher där stan här som du är det törver över flott till förjar så vill man ösen till att det är en part av ändå allt som för att det inte rinda fyr visst det är som till dömes hvis man missar kan hem i förjon. Ja. Vi ser nu att man får affärer stånd affärer och onkel i närmaste familjedöjer, alltså mamma, pappa, omma, app, syskon eller vad det kan vara, så får man, och så rintar vi främst till färjerätter och man så får något affär om törver att ta i sötten. Är det nöjest att teckna en avpostskikt? Nu är det så i Stockholm att vi tar imisk slå affärertryggingen och i sommon affärertryggingen är det alltid automatiskt en avpostrikt oj. Så vi såg att som ser att tutningar mycket man häver en avpostrikt. Tui är att hvis du då blir sjuk och du ska ta steg. Ettla to erst utfri en lörn OHP eller när man lockar en lörn slä så rintar avpostrikten fyra en annan affär att du inte släpper steg så att du får ändå allt för affärerna som du häver köpt och skulder för steg. Det är ändå allt fast du inte får affärer till. Tui att skägen händer och du är färdig. Affärast. Tui är det ser att tutningar mycket att huxa att då är färd man har köpt att man häver en teaching mot vis ett land skulle borst och en färden vill börja. Vad ska jag annars minnas till Arne affärast? Det som vi alltid säger folk ringer och konterar att hitchets är passiv i ord. Här man finns det vaccinationer som man ska ha. Här är det tutningar mycket att man ringer sig lakna och spyr och säger man för här och här då jag så har man garderat sig mot att bli sjuker mer man är borster visst är att man finns rött vacciner man får det och det som jag ser att tutningar mycket är att ha ett här absingula för att det ska kosta och vi ösna tog att här är en alarmcentral i Stockholm som svärar 40 timmar om dygnet oavsett om det lejer där eller sånt där när ska jag skulle borsta och tog att se att tutningar mycket att ha ett här kosta vissar och kanske be om då ut 2 mån antökon då är det så att mappan de som förstålen så är det gott att ha kort och ärastan så det är inte lite samma sted så man inte missar upplysningarna här man ska ringa till ett telefonnummer eller teachingnummer som man ska bruka så att ha 2 kort vissar när man får sted och glöm det i kursen och det händer en alarmcentral man ringer till det också händer alltså en skäge eller de missar en familjeliv med lokkost. Så är det här man ringer till tog är att de har laknar och de har allt att han fyrir som vi sett igång det tillfället av att något skulle hänt och östen till dem så är det lejare av sådär så är vi inte arbets så först du hjälp på en av vägen törver och att du ska inte boja till vid öppna manna morgon klar något så först du hjälp på ständer som du erst och här är ju östen alltså här är det folk först under sjukhusen i Spanien och du först också medicin och du visst kanske inte kan ständra här du skiljer inte spanskt så kan du ringa åt numret så kommer lakna hjälpa där så ser du dem kan ständra och så ser du faktiskt medicin i 4 och är det en annan troplöjt till ligger eller en sjukhus när i Spanien eller Tyskland eller kvart är och de skulle ha vatten på ett land så ringer du här till och så först du vatten att malen som det kräver en utflyttning i och det kunde vi inte veta så med assistans i förrjun då är det ser om att man ringer till dig och de kan hjälpa vi och det tar så angst och det är inte näka man ska vara professionell i en skola eller näka för att komma i kontakt med dig det är ganska vanligt danskar som sitter här i svärtelefon.
det några goda eller gå färre att du kan så så? Nej, alltså det som vi tog om alltså att man häver allt nej över chaser. Pass, att man häver tar man höjla vad man häver allt så visst man ska förbi om det att man är komna steg eller för att lagt no bio med recept. Jag får att han vanliga höjla som man teker och det så som man förstår vi bil eller för norrön när jag inte vill flåfärra så ska man också huxa om allt kommer på plats vid bilen. Han nu väl tycker jag hur man finns det utslut på bilen som man ska leva hvis man får ut om landet vid honom. Och så att minst till att ha 4000 kort i teater. Det är single 4000 kort det har alltid teater och att nummer svärar alltid och brukar det. Alltså bita om råd eller bita om hjälp. Oavsett vad det är. Och är det så som att vi ser mappar vid stålen eller man vill ut fri herrväskan så ring här till det är några krö som skulle vara uppfyllt. Ta det till följe. Alltså vi kräver ju dem så stort i Torskaland i mappar vid stålen så kräver vi att du vattnar för att torska skulle kräkla. Är stolden fram. Både sjuker i Spanien, så kräver vi vatten från en spansk lakna att du är sjuk. Och det är ofta ringt att be om 18 år, där man är kommit hem. Då ser vi det oansett kvärt händer rings och 18 nummer och spyr det kvärt man ska göra. Kvärt har vi törr att ha vimmar till förjar för jag ska få ändra till att jag kommer hem. Alltså man kan bruka det till så gott som allt som händer i samband med sjukaffären. Är ferietidningen annars den samma för ung som gammel och är det några allt som ska eller? Nej, det är akkurat den samma ferietid som galtande. Det som man sjön ska huxa om till kvar ferman. Alltså täcker de bara i Skandinavien och man fer till Spanien. Eller täcker de i Europa och man fer långt till Asien eller kvar man fer. Alltså det som man ska uppmärksamma på till kvart öke fer sig till. Och här vill jag ferietid det kvart område för så om. Att är det något så att man bara var full i Skandinavien så får man en tur till Tyskland och så händer ett eller annat här så är man inte tycker av Tyskland. Alltså ferietiden samma oavsett alter, kin och när och kvar man fer, men man ska bara huxa om i tiden täcka alltså vad är det som fullna och till öken här som är fär. Till det man ska kan vara man fer. Och tecknar man en sån teaching så kvar som man får stä alltså arm kvar fer. Här är östen flora möjligheter. Vi har ett som är en årsferietrykt och ett som är en stekferietrykt. Hvis man bor hemma hos föräldrarna och chassar och de har en familjetrygging, så här och kan en årsferietrygging vara, så ska man inte trygga sig om mat. Så man fänder att tryggingen hos föräldrarna. Men bor man själv och kan ska ferast andra kvartal eller 3 kvartal, så är det ingen grund till att ha en årsferietrykt. Så kan man trygga sig för en enkel tur man förresten. Och här håller jag att alla man sådär ferast och inte ordentligt vojt, så ringer man in till åkken och så rafer vi fein om hva for ferietrygging og en hevtørva i samband med turen om er på sikkert knyttet seg rett. Aren't you something to admire? 'Cause you shine at something like a mirror, and I can't help but notice you reflect in this heart of mine. If you ever feel alone and the glare makes me hard to find, just know that I'm always very loud on the other side. 'Cause with your hand in my hand and a pocket full of soap, I can tell you there's no place we couldn't go. Just put your hand on the past, I'll be trying to pull you through. You just gotta be strong. I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half of me. The biggest see the set in my heart is a space, and now you're home. Show me how to fight for now, and I'll tell you, baby, it was easy coming back into you once I figured it out. You were right here all alone. It's like you're my mirror, oh, my mirror staring back at me. Oh, I couldn't get any bigger, oh, with anyone else beside of me. Oh, and now it's clear as this promise that we're making two reflections into one. 'Cause it's like you're my mirror, oh, my mirror staring back at me, staring back at me. Aren't you something and original? 'Cause it doesn't seem really as simple, and I can't help but stare, 'cause I see true summer in your eyes. Ooh,
I can't ever change without you. You reflect me, I love that about you. And if I could, I would look at us all the time. Cause with your hand in my hand and a pocket full of soap, I can tell you there's no place we couldn't go. Just put your head on the past, I'll be trying to pull you through. You just gotta be strong. I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half of me, but they can see the set in my heart. There's a space and now you're home. Show me how to fight for now. I tell you baby, it was easy coming back into you once I figured it out. You were right here all along. Oh, it's like you're my mirror. Oh, my mirror staring back at me. Oh, I couldn't get any bigger. Oh, with anyone else beside me. Oh, and now it's clear as this promise that we're making two reflections into one. Cause it's like you're my mirror. Oh, my mirror staring back at me, staring back at me. Yesterday's history. Oh, tomorrow's a mystery. Oh, I can see you looking back at me. Keep your eyes on me, baby, keep your eyes on me. I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half of me, but they can see the set in my heart. There's a space and now you're home. You show me how to fight for now. You show me baby, I tell you baby, and it was easy coming back into you once I figured it out. You were right here all along. It's like you're my mirror. Oh, my mirror staring back at me. Oh, I couldn't get any bigger. Oh, with anyone else beside of me. Oh, and now it's clear as this promise that we're making two reflections into one. Cause it's like you're my mirror. Oh, my mirror staring back at me, staring back at me. Men still åkorste, så først du avslåtter kring alt landet. Støtt kål av færteltene. Trygt dekker elskere av færteltene. Trygt og sarm til. Veist du av at din lærere kan bøylegge bøyligere skolebøker til tøyn og tøyne vinner? For ikke alt av fotlandprøys så du kan spære flere 100 kroner. Les meira og o.fo. Og til fremme for leseromkurve i førgen. Yes. Nu får vi ta snacka sin om mättare något nummer som börjar. Ja, det är faktiskt så att det är så ringt att finna en ordentlig skra i vad det är som sker. Men här händer det för negv. Jag vet att handlar nu öppnar klant 11. Utan FK helt han åt klant 12. Men det är ju negv folk. Här det verkar som det växer för kostar. Ja, det kallar mättare något för en liten utgåva av Olasöka. Ja. Jag har alltid äsning att folk är sen för leida seg til havnar og mettner något, og det var forskjellige tiltøk og for konserter, og som man nesten sier Johannes fra Amnestiegen, gud og gud, nå prater vi folk, og ja, jeg halte det et vel omtøkt tiltak. Ja, jeg håper jo for at det er tradisjonen tro å selge pannekaker og vafler til at det pleier jeg for å få meg, og det er utrolig godt. Det bjerger alltid, jeg lukker meg ikke hos vekker. Så det är alltid det är alltid om man köper man pannekak. Man är inte det är flera som är väljer för att bo in i annan kväll kanske istället för att lära kvällen. Ta då så är det för mig. Ja. Ja, vi har funnit en skrajer. Kan det vara arbete? Yes, pannekak är viktigt. Hon är arbete. Här händer allt möjligt. Ja, här är det forskjelligt alltså. Något snack vill lyssna så gör så. Ja. Ja, men det är ju en mättande något alltså så vi är mättan vi får ju inte fram. Ja, smien luttle var ykkelt med skalager open till sent. Tar såna kvällskola i Eisne. Norrland hos jag Eisne uppe till midnatt och ja. Hej, man släpper så köpa bjärgingar till Atlantic Airways. Cool.
Og för Edelsak var eisne. Det var eisne korrejøkken bøyen og i Kipa i Raffilja. Det allt så jam. Hva det finner mer nere? Bare til scrolla. Ganske rockert som konsertene der standa ikke ordentlig. Vet du Torsten Negren som skal spela? Nej, men alltså här ständer Totlever konsert eller ja, Totlever konsert till är öppet till klockan 11. Setre hever et tiltak her, så ikke? Her stender at Fråskaparsetet Fagja hever kunding om utbyggingar muligar av Setren. Skipa fyrir imsom framsynningen og framførselen, og heter Østram. Ja, och som sett Janne så är förresten så 1 juli så om man omhuxar det så kommer man färdig till fyrlästren här och i Östram. Og det ser ut som at Birsta vi går i Hanstetter for å spela klokkan 22. Ja, uthåll på det glade hjørn. Och det var eisen förska danser klockan 6. Vi har en dansfälla. Så det ändras in i akvarium och det är alltid en spännande affär av mitten åt. Så kan man eisen shoppa sin där och satsa på att det är avslått i handlån. Det har alltid blivit jag gå till på. Ja. Vi får söka. Kvart 2 atleter om man? Ja, atleter man drar mitten åt. Det är alltid det ger ju kvarstår. Jag har som är det sen så. Men Töjen, hon renner alltid undan någon. Koreafer, ja. Men vi var 18 nästa SM och vi ända vi en också festlig om Sanje, men han är ganska sin dröjare att höra på. Jag vet inte, jag tror det är intressant av honom. Jag har det inte, men han är stadig gående. Ja, det var i tomgang till Shagga Loveless. Alt føles som tomgang, jeg rykker ikke. Parkeringspladsen, den er stadig tom, så jeg henter en omgang og tømmer flasken. For her på pladsen vil jeg falde om. Du sagde, vi skulle mødes her på parkeringspladsen, men du blev sniblen i snebær. Nu kan du ikke finde vej hjem. Jeg raser mod himmelen, råber af vrimmelen, kæmper mod dæmoner. Jeg vil have min ven igen, jeg vil have mig selv igen. Alene er jeg ingenting, gå ikke blidt i døden. Sammen kan vi snyde den. Vi to var som en, du var min bedste ven, stærkere end sten. Men ligesom man kan springe et bjerg, kan sne på en vejr i fordærv. Snoren den sprang, og vi var spændt for hårdt. Prøvede på at stoppe dig, men du sejlede bort. Du kom på dybt vand, og jeg kom med. Du trak mig ned. Alt føles som tomgang, jeg rykker ikke. Parkeringspladsen, den er stadig tom, så jeg henter en omgang og tømmer flasken. For her på pladsen vil jeg falde om. Jeg har røg på hjernen, når jeg ser dig ikke. Men alt jeg vil se har noget at gøre med dig, så jeg venter stadig på parkeringspladsen og håber på, du kommer denne vej. Kan ikke kende dig, for det sted du er fanget af dit indre. Du må forstå, at du må selv gå. For dig selv kan du kun selv slå. Jeg må væk herfra, pladsen lukker, lyset slukker, stikker mig, klikker mig. Du var min dreng, jeg prøvede at ringe, du undgik mig. Det er ok nu, jeg håber du er ok nu, yeah. Vi to var som en, du var min bedste ven, stærkere end sten. Men ligesom man kan springe et bjerg, kan sne på en vejr i fordærv. Snoren den sprang, og vi var spændt for hårdt. Prøvede på at stoppe dig, men du sejlede bort. Du kom på dybt vand, og jeg kom med. Du trak mig ned. Alt føles som tomgang, jeg rykker ikke. Parkeringspladsen, den er stadig tom, så jeg henter en omgang og tømmer flasken. For her på pladsen vil jeg falde om. Jeg har røg på hjernen, når jeg ser dig ikke. Men alt jeg vil se har noget at gøre med dig, så jeg venter stadig på parkeringspladsen og håber på, du kommer denne vej. Alt føles som tomgang, jeg rykker ikke. Parkeringspladsen, den er stadig tom, så jeg henter en omgang og tømmer flasken. For her på pladsen vil jeg falde om. Jeg har røg på hjernen, når jeg ser dig ikke. Men alt jeg vil se har noget at gøre med dig, så jeg venter stadig på parkeringspladsen og håber på, du kommer denne vej.
To beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve vi Førja Ungdomsra og Froskaparsetter Førja.